Ja, det är kul. Men ibland känner jag, ibland så kan man inte spela, eller då måste man spela tank och ting, det tycker jag är skitfrustrerande. Ska vi lura dem? Vi ställer oss ner och väntar på att de kommer med payloaden istället. Brawler. Va? Nej! Du är ju... Får jag vara här uppe? Nej, du skulle med. Varför då? Jag har ju lagt en fälla där! Åh! Oh. Fine. Åh, jag måste stå bakom stegen. Okej. Okay. Jag ser inte stegen. Vart är ni? Hej. Lägg en trap där och se om du... Psst! We're in here! Låt dem inte se dig. Så fort det kommer in här så bara totalmördar jag. Okej. Vänta då. Taskiga är vi mot resten av laget. Det borde ju komma någon snart, eller hur? Annars så går jag ut. Kom in i sagt. Håll dig i skinnet. Håll dig i skinnet. Jag går på magen då. Jag hyllar dig, Sushi. Tack. Många är som död! Fuck! Det dör hon, snyggt. Alltså, fan vad bra vi gjorde det där, eller? Fan bra vi gjorde det eller? Ofta vi inte dog, eller ja. Men nu vet du om måste... vi är här, vi kör. Ja, okej. Okay. Vi står kvar. Vi gömmer oss igen. Fan, du måste ha gjort väldigt mycket damage någon, eller? Eller väldigt mycket healing den gången. Jag healar inte jättemycket den fighten. Oj, nu hamnar jag här uppe. Ja, men skjut ner dem ändå, heller. Oj då. Jag kunde inte stå där för jag blev bombad. Jag är ulti då. Jag med. Min Leka. Får ni damage. Eller ni får armor och allt möjligt roligt. Åh, bakom. Här kommer de komma. Istället. Åh, oh, vilken sving jag drog på! Snyggt, Pelle! Vad fan! Jag hejlar dig. Så mycket som går! Nu har jag ingen healing kvar. Assa, Jotan! Är min läderfiska? Jag hejlar dig! Nej, då, tack! Det är någon bakom! Fan, vad roligt, eller? Det är en soldier bakom. Han kommer... Var det han där uppe eller? Va? Hur dödade jag någon? De har ingen soldier. Jo, nej, det är en tracer var det. Hon kan komma, henne kan jag piska på. Jag hör någon. Där är han. Ta lite skydd. Kolla den där krokaren här då. Nej, han stack iväg. Är alla döda? Nej. I'm trying to survive. Kom healing bubblan strax. Jag är fortfarande på payload och leker lite. Jag går på backline lite grann. Moira är väldigt låg. Helt tack. Då ultar jag. Moira är död. Nej, han uppkar mig. Son of a bitch. Kom healing med. Chichi. Va? Don't die. You're gonna get healing now. Chuchu. In med heal bara så kör jag här. Ja. Jag kommer. Ah. Han borde dö där. Nej, gör han inte. Vad fan. Alltså, jag tycker synd om honom. Vad fan händer, eller? Vad ska jag göra här inne, då? Jaga fatt på honom bara, vet du. Snyggt. Jag hyllar lite grann.
inte vad det här för grej. Vad elakt det låter, Vejan. Det är för att han är elakt.